precis. Den är ju det, tyvärr. Au! Jag är lite för trött bara. Och gör allting också. Men jag ska skaffa, jag har en lik men jag har inte behövt det än. Men den dagen man skaffar den så är det riktigt man behöver ha det. Jag har simmat rätt mycket men jag försöker lära mig hålla kvar en antal jävla men det går så mycket inte. Så det är alltid, jag har ett rövlöst utstånd för här dagen. Men lite för jobbigt. Men det är så jävla kul som man kan ju inte låta bli. Det värsta är alltid första gången nu när man ska hinna ta sig upp emellan här. Yeah.
Det gör jag inte.